Välkommen till middagsbön. Gud, kom till min räddning. Herre, skynda till min hjälp. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Halleluja. O Fader, stor i makt och råd och oföränderlig i nåd. Du bredde vitt kring jordens rund ditt klara ljus i morgonstund. En afton rik av nåd oss giv, då slutar ej i natt vårt liv. En helgad död, en krona skön, oss skänk som evig nådelön. Högt lovat vare Herrens namn, vårt fasta värn, vår trygga hamn. Dig heliga treenighet, ske lov och pris i evighet. Amen. Vi ber med Saltarens ord, psalm 119. Låt din kärlek bli min tröst, så som du har lovat. Dina händer har gjort mig och format mig. Ge mig förstånd att lära dina bud. Det gudfruktiga ser mig och gläds, ty jag sätter mitt hopp till ditt ord. Jag vet att dina lagar är rättfärdiga, Herre. I din trofasthet lät du mig lida. Låt din kärlek bli min tröst, så som du har lovat din tjänare. Låt mig få möta din barmhärtighet och leva, ty din lag är min lust. Låt det fräcka stå med skam, det ljuger om mig, men jag skall begrunda dina befallningar. Det som fruktar dig skall vända sig till mig och lära känna dina lagbud. Må jag obrottsligt följa dina stadgar, så att jag aldrig står med skam. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Låt din kärlek bli min tröst, så som du har lovat. Läsning ur Jeremias bok. Jag vet vilka avsikter jag har med er, säger Herren. Välgång, inte olycka. Jag skall ge er en framtid och ett hopp. När ni åkallar mig och ber till mig, skall jag lyssna på er. När ni söker mig, skall ni finna mig. Ja, om ni helhjärtat söker efter mig, skall jag låta er finna mig, säger Herren. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Låt oss bedja. Gud, vår Fader, vi ber dig om allt vad vi av hjärtat önskar. Om allt vad vi behöver dag från dag. Om bröd på bordet och en god hälsa. Om en trygg värld och ett beboeligt hem för varje människa. Om tillgivenhet och trohet från våra medmänniskor. Om kärlek från dem vi har kära. Om fred på jorden. Vi ber dig för alla som saknar det nödvändigaste. Om rättvisa åt alla förorättade och misshandlade. Om nya livsmöjligheter åt dem som misslyckats. Om hälsa åt våra sjuka. Vi ber dig för den ort där vi lever och verkar, för våra grannar och vänner, släktingar och arbetskamrater och för dem som står oss emot. Vi ber om livsmod och glädje åt alla människor, om förnuft och god vilja för dem som regerar världen. Vi ber dig för din kyrka, att hon blir ett ljus i denna värld, en väg till livet. Vi ber dig för oss själva
om varsamhet i omgänge med andra, om Jesu Kristi sinne. Ty han är vårt ljus och vår väg. Honom vill vi vörda och älska i alla våra dagar. Amen. Låt oss be Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkommer ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.